Två tuggiga från mig. Tiden börjar. Där, spill inte. Kör! Du spiller! Ovanför bänken! Jurri, käka snabbare. Kör! Du har 5 minuter på dig. Sväll! Du spiller! Gult kort. Ja, det där är gult, du bara stänker om det. Du spiller överallt. Slick upp. Kör! Svälj! Jurri, käka bara sväll. Skit i starkheten. Sväll bara. Håll dig ovanför bänken. Nästa gång åker du ut. Jurri, käka bara hela. Jurri, spill ingenting. Svälj skiten. Stoppa in hela skiten i munnen. Du vågar säkert kort. Kom igen. Jurri, käka bara hela. Tryck upp hela käften. Kom igen nu. Kom igen Jurri. Kom igen nu. Dö. Han har väl lite hjälp här? Ja, tagga till. Kom igen Jurri. Kom 4 minuter på dig. Kom igen. Tänk på när det kommer ut. Ja, men kom igen nu, ge honom en chans nu. Ge inte honom kortet. Du kan inte ge honom. Han har spottat ut en gång. Tysta är och käften med dig. Käften, ska du bråka med domaren? Jurri, käka. Säger bara. Ät för helvete, det jävla unge! Stoppa in korven i munnen, visa var skåpet ska stå, det jävla albino! Jurri! Jag är med. Jurri! Så där tror du inte förut. Du har fått korv i munnen först, det bara gör en gång till ju! Inte första gången! Jurri, kör! Fan, du vågar säkert kort. Kom igen. Svälj skiten. Kom igen Jurri. Jag ska bara sätta mig i käken. Jurri, är det starkt? Jag vet ett ögonblick bara. Du menar avslutare? Jag har klarat det. Ja, jag är den som har lyckats.